Då säger jag good morning internet and welcome back to the channel. Eller god morgon, välkommen tillbaka till kanalen. Roligt att du hänger med. Vi tar den långa omvägen hem. En gång till min vän. Då var livet på gatan igång igen och jag har äntligen packat på hojen. Det tar ju en jädra tid när man har parkerat offentligt och får plocka av alla lösa grejer, låsa och fixa och det tar tid. Men nu är allting på, allt är riggat och jag har satt in en rutt på ett första litet pass upp i bergen österut. Så det ska bli lite spännande. Dolomiterna, here I come. Men jag måste ändå säga att igår var ju en helt otrolig dag. Jag sitter alltså här på det lilla torget. Oops, här var en kant. Jag sitter alltså här på den där lilla stolen där längst in under taket. Och jag har parkerat motorcykeln där uppe vid cykelstället. Och så ser det kommer fram en man som har vinkat till mig innan. Så står han där och tittar och fotograferar och så ringer han. Tänkte nej, det är nog någon nitisk gubbe här för att jag står vid cykelstället och inte där sidan om. Men de platserna var upptagna. Så jag gick fram och frågade om det var okej. Ja, absolut. Jag är bara lite imponerad av din motorcykel och jag har ringt min systerdotters man för han har en likadan och berättat att du har kört hela vägen från Sverige. Och sen var det inte mer med det. Sen gick jag och satte mig, min pizza kom in och sen så pizzan kommer in och sen så sitter jag där och äter och så ser han smyger lite sidan om och när jag blev färdig med pizzan så kommer han fram och så säger han du har inte lust att hänga med hem, jag har en verkstad, det är bara som jag skulle vilja visa dig, det är bara 3 minuter härifrån. Här på andra sidan torget. Jag vet inte om ni ser där det står Kolleri och så Kolleri står det där bakom på skylten och bakom där, precis bakom där så ligger hans lilla verkstad eller hans hus helt enkelt. Och så jag ska bara avsluta ölen här och avsluta pizzan så följer jag gärna med, det är ju spännande ju. Ja, sa han, jag har lite klassiska motorcyklar. Nej, tänkte jag, det var ju spännande. Och fick då säga allt som ni redan har sett. Och jag tyckte det var helt otroligt. Och sen när vi har tittat färdigt så sa han, ska vi gå och ta en öl till på torget? Eller ska vi gå och ta en öl på torget? Ja, sa jag, det gör vi. Så tänkte jag får ju bjuda honom. Så jag tog in 2 öl och köpte oss varsin liten grappa. Och så satt vi där och språkade och använde Google konversation. Funkar rätt så bra. Speciellt om man är lite disciplinerad när man pratar. Det kanske inte är så lätt, man inte är så van när man är 75. Men hur som helst, det gick bra. Och han pratade italienska och den översatt på svenska och så tvärtom. Man kan ju inte prata i munnen på varandra liksom. Och sen så efter en stund så säger han, jag har en grej som jag skulle vilja ge dig. Och så var så att han har varit lokförare hela sitt liv och kört det första eltåget byggt 1909 som hade stationen här i byn. Och så han får hem och hämtade en tjock fin historiebok om järnvägen här i Italien. Den, sa han, den vill jag att du ska ha. Jag sa, nej, men den kan jag inte ta emot ju. Jo, absolut. Och sen ville han betala ölen. Nej, sa jag, det kommer inte på frågan. Nej, så
det var ett trevligt samtal. Men sen så kom det andra människor. Så stannade han dem och så skulle han berätta om svensken som hade gjort den långa resan. Och så pratade jag med en dam som, hon var nog lite i hemtjänsten. För hon hade skött honom när han skadade benet. Och så var det en annan dam. Hon jobbade med frukt och fruktproduktion. Ja, sånt händer när man är ute. Men nu är det dags att köra, så nu säger jag let's go! Här inne bodde mannen som jag var besökt igår. Ja, det är levande skrant. Jag försöker komma ut på en riktig väg också bara. Är det små äpplen eller är det päron? Ja, det var äpplen. Ja, detta är väl lite i minsta laget kan man väl känna, va? Jag tror att nivå 4 på äventyr blir nog för bra i de här trakterna, för det kan bli väldigt smått. Får nog göra en liten replanning. Det är intressant att se hur de odlar frukten här. Men nu har jag sett det. Ja, det är verkligen en dal med fokus på fruktodling. Det är ju äppelträd precis överallt. Väldigt vackert. Det är många som är ute och plockar och fixar med frukten just nu inför odlingssäsongen. Jag såg dem var ute och såg ut som de plockade bort små frukter som kanske inte har blivit till någonting och klippte lite och fixade. Kör vi upp här lite på trottoaren, ja. Vi kollar bra. Ja, här är det nog vindruvor som gäller. Kanske inte för vinproduktion, kanske för äta. Vad vet jag, de är ju liksom uppspaltade mer.
hänger som Y. Det vill vi ta reda på. Ja, ibland så tycker jag vägen ser ut att ha satt sig lite väl mycket. Ja. Och det är sprickor och det lutar och man känner att nu rasar skiten rätt ut över kanten. Håller man sig gärna här lite inne vid. Det blev ju ett litet felval här nere i rondellen så det var liksom 2 pass. Jag råkade komma på det lite mindre som kanske inte är någon direkt allfartsväg, men det är ju rätt spännande ju. Se var man landar. Det är klart att med tanke på att alla vägar bär till Rom så dit vill jag ju inte. Det är svalt, 19 grader och det luktar skog. Det luktar jävligt gott, det luktar friskt. Friskt skog, lite virke sådär ni vet. Och ändå kanske lite sött från något som blommar, jag vet inte. Att lukta sådär riktigt jävla gott. Så som det kan lukta i en svensk skog när det har kommit en skur och sen solen kommer fram. Det regnade ju igår kväll, det började vid 11 precis som det var tänkt eller som det var sagt. Och det blixtrade och dundrade uppe i bergen och sen vid 11:30 när jag gick och la mig så öste det ner rätt bra en stund där. Men det blev fin himmel i morse enligt beställningen. Så det var ju, kunde inte bli bättre. Här är ju härligt med rullgrus och sånt så det gäller ju så upp. Det är ju toppen där, 800 meter. Masen. Fågelkvitter och byggjobbare och det grejas lite. Nog en lite mer levande område kanske jämfört med en del andra ställen jag varit på. Här är det känns som här är vinrankor på varje ledig liten lott. Kooperativa. Det är lite pittoreskt på något vis. Heter det så? Helikopterplatta där nere. Pittoreskt det kan inte med vackert.
Ja, kommer man nu förbi här i OS-backen och höjdhoppningen så får man ju tvungen stanna till och titta lite och se hur de hade det här i vintras. Det är många som hoppar just nu. Med tur det. Ja, givetvis ska jag få möta med en sån jävel här precis. Jo. Får ni inte på stanna lite innan, nej. Nej, det var inget alternativ. Ja, ser lite bommat ut. Men vem vet? Ja, då har jag landat till här i Moena. Och här är ju riktigt jädra fint det här. Och det är här min kompis Anders Fagerström arrangerar sina resor till det här hotellet, Hotell Parco. Och jag var här inne och skulle hälsa från honom, men nej, här var faktiskt ingen hemma. Så det var lite synd. Men jag fick en trevlig liten stund, så det var väl bra. Nu ringer det så får jag gå och svara. Ja, det är sjukt vackert. Sjukt vackert här. Ja, jag glider runt här i den här lilla byn. Som jag faktiskt inte kan namnet på. Men Passo Giao. Ja, det får man kanske kolla på. Myser lite, kolla på kyrkan. Ätit en lunch. Pausat lite. Parkerat här utanför turistinformationen som lägligt nog faktiskt är stängd på måndagar.
Så jag står här lite olämpligt precis utanför dörren. Men nu är det dags att vinka farväl till den här lilla byn och dra vidare. Molnen ligger ju molnen ligger på topparna, eller topparna är uppe i molnen, hur man uttrycker det. Så lite kyligt när man kommer upp över 2000 meter och lite regndroppar. Men det får man leva med. Och så en Porsche från Slovakien. Ja, nu får vi köra igen. 18 eller vad det nu stod. Tänkte jag så var det 2 killar som såg ut till att ha dem liksom. Så vi började prata lite med dem. De bodde där på hotellet. Jo, då sa de nej, jag heter Jure och jag bor i Slovenien. Och det här är min kompis Pucho Maute från Argentina. Och jag har köpt de här 2 motorcyklarna bara för den här resan. Så vi ska göra en liten Kroatien-tur här ihop. Jaha, och sen så bodde de på det hotellet ungefär lika länge eller de bodde där någon dag till. Så vi satt och snackade på kvällarna och sen har vi hållit kontakten. Ja. Så Gertrud och jag har varit och hälsat på Jure efteråt med motorcykeln den gången då. Och så var det tanken i fjol när jag kom ifrån Turkiet och kom upp i Kroatien att jag skulle träffa Jure, för då skulle Pucho Maute komma och hälsa på honom. Så skulle vi ha en liten reunion, men så blev inte det för att jag kom en dag för tidigt och han var på någon jobbresa, så det gick inte och jag hade inte lust att liksom, du vet, vänta liksom en hel dag. Men så nu passar jag på att ringa honom, så sa han, vet du vem som är här och hälsar på mig denna veckan? Så vi ska ha lite grillkväll imorgon. Så här ut.
Kan inte här vara fullt med vatten? Eller hur funkar det? När snön precis har smält. Ja, det låter ju lite tjatigt, men det är ju väldigt spektakulärt. Den här typen av höga berg kommer upp över 2000 meter och det är rena graniten eller vad det nu är. Och det är bara kargt och det är snö och det är vattenfall och det är fruset fortfarande. Jag har väl 17 grader. Men ja, det är häftigt helt enkelt. Väldigt häftigt. Det måste ju vara helt sjukt att åka skidor. Kanske lite brant för mig. Känns som Sälen är mer rätt. Eller? Fräckt är det i alla fall. Vilka vägkonstruktioner, va? Ja, nu blir man ju lite sådär. Har jag verkligen gjort rätt val med rutten när man kommer ut på en cykelväg? Men det är inte grus i alla fall, så får väl fundera på det här.
lunchpromenad kanske. Ska vi se här, då ska vi över här igen. En grej som man lätt glömmer när man är på sådana resor, det är ju att när man har kört några dagar i bergen så blir man ju lite, jag ska inte säga blasé, men man blir ju lite, ja, det är svårt att bli imponerad liksom. Jag vet inte, ögat blir liksom lite nöjt av det ser, och det är kanske lätt att man inte filmar för man tycker det inte är så märkvärdigt, men det är ju, man är ju liksom på en resa när man gör YouTube, och det är ju inte bara för att filma berg, utan man filmar ju här och nu och omständigheterna, väder och så vidare. Så
det är ju rätt häftigt när man är så här nära det och lite spektakulärt där uppe med de mörka molnen. Vi får hoppas det håller. För det där med att köra i sådana här vägar med ösregn är ju ingen höjdare. Men visst är det fräckt. Jäkligt fräckt är det. Passo Sibiana. Ja, det blir inte mycket bättre än så. Det blir inte mycket bättre än så här med sån här asfalt dessutom
helt nygjord, eller lite inkörd kan man säga. Inte helt nygjord. Bra grepp. Och så en sån backdrop. Va? Shit, pommes frites. Det kan man li. Jag kan lida väl. Ja, det är... Det är häftigt. Men blåser lite mycket för drönaren. Det får lite varningar om kraftig vind. Den är ju liten. Man är på en sån här fjälltopp så friskar det är rätt bra. Ser det kanske här på löven och på grenarna att det vajar. Eller som jag sa vid något tillfälle. Ja, det blåser rätt bra här. Ja, varför väntar du? Vi är på 2000 meters höjd. Fast på franska någonting. Det måste ju varit något språk som jag förstår. Det går, nej. Dagens resa. Jag är framme nu här i inte så långt ifrån Udin om ni ser där nere. Uppe vid den österrikiska gränsen och det har varit Dolomiterna precis hela dagen. Det har varit pass upp och ner. Så jag tänkte jag skulle slå läger lite tidigt idag. Jag hade tänkt att vara här vid 6-tiden och nu är klockan så mycket som 19:41. Jag skulle bara köra ett sista pass och sen skulle jag landa in här. Och när jag kommer halvvägs upp på toppen så står där en kille i uniform. Och så säger han att passet stängt. Ja, så sa jag, men jag är ju en helikopter. Nej, det dög inte, sa han. Du får vända om och hitta en annan väg. Ja, men så det är rätt stor omväg för mig. Du tror inte att jag kan... Nej, det var liksom... Började han bli lite irriterad och började peka på andra hållet och vände ryggen till. Så jag insåg väl att jag hade nått min överman. Vände om och det var bara bita det sura äpplet att köra 1 timme och 40 minuters omväg. Eller ja, extra väg eller vad man nu ska kalla det. Så det kändes väl lite sådär. Men väl framme så har jag treated myself med en öl här. Innan jag ska parkera hojen som står där och väntar. Den har fått en egen liten plats här på baksidan. Och jag pratade precis med en dam här i baren. En äldre dam i 70-årsåldern. Frågade här om jag var på en gruppresa. Så sa jag nej, det är jag inte. Jag är för mig själv. Och så skrattade hon lite. Ja, vi är på en fiskeresa. Vi fiskar öring. Hon hade fått 2 stycken idag så hon var rätt så uppåt. Hon har tappat 5. Så hon var rätt pigg och tyckte det här var skoj. Ja, så det var väl summeringen av dagen. Fantastisk körning, fantastiska vyer och superlativen bara bubblar i hjälmen. Det blir nästan lite i bästa laget kanske. Man kan liksom inte hålla sig utan man tycker att titta här. Så det får ni ha lite överseende med. Att man blir lite carried away. Det är skum i skägget.
För övrigt så börjar ju skägget bli rätt långt nu. Jag rakar mig innan jag körde och sen tänkte jag ska se hur det ser ut när jag kommer hem 4 veckor senare. Så ja. Men nu så ska jag nog sitta här och mysa lite och fundera lite på morgondagen när jag ska styra kosan till Slovenien. Just det, jag sa rätt. Med en gång, fantastiskt. Så imorgon så kommer jag också innan jag kör faktiskt att kanske bada lite. Jag har ett spa-hotell med pool och grejer. Den stängde ju såklart redan klockan 8, det vill säga om en kvart, och det hinner jag ju aldrig. Men imorgon bitti så ska jag nog kunna ta mig ett litet dopp. Och så frågade hon om jag ville äta här på restaurangen. Ja, så det vill jag gärna. Ja, här är rätt så fullbokat så klockan 9. Men tänkte det passar nog mig perfekt. Det är bara 1 timme och en kvart så. Det blir nog bra. Får vi se vad det har att erbjuda. Den långa omvägen hem